jag fick min första mens, då var jag på semester i London. Vi var hos några familjekompisar. De hade en pool som vi skulle bada i. Och då så skulle jag gå på toaletten och byta om. Då drar jag ner trosorna. Jag fick en sån chock för att jag trodde att jag hade liksom bajsat på mig. Jag känner mig lite smutsig, vill gå och bada. Så jag hoppar in i badkaret och bara ser att det kommer blod. Och jag blir så här, oh my god, vad hände nyss? Och så torkade jag mig. Och då så såg jag att det var liksom klarrött. Och då förstod jag, aha, okej. Okay. Jag har fått mens liksom. Det var så här lunchrast och vi lekte killarna och jagade tjejerna. Alltså det var någon konstig känsla i magen så jag bara okej, jag måste på toaletten och kolla vad som händer för jag kanske har fått mens. Då hade jag fått mens. Jag var hemma hos min kompis och vi var 4 personer där. Och sen så sa jag till min kompis bara jag har typ fått mens eller någonting. Och sen kollade hon det och sen så fick jag springa hem till mamma. Okej, nu har vi koll på hur det kan vara att få mens. Men vad är mens egentligen? Som ni säkert vet är det blod som kommer från snippan. Det händer en gång i månaden och man blöder ungefär 3-7 dagar. Det är ju när man kommer i puberteten som man får mens. Och det betyder att kroppen förbereder sig för att bli gravid. Äggstockarna börjar släppa ifrån sig ägg. Det kallas för ägglossning och händer runt 2 veckor innan mensen kommer. Slemhinnan i livmodern blir tjockare för att ägget ska kunna fastna om det har blivit befruktat av en spermie. För det är ju kombon ägg och spermie som gör att man kan bli gravid. Det kan till exempel hända om 2 personer har sex. När ägget inte mötte en spermie så stöter livmodern ut ägget och slemhinnan. Då blöder det och det är det som är mensen. Det betyder alltså att man inte är gravid. Jag sprang till min syster, min lilla syster, och berättade om det. Och sen så ringde jag min mamma. Och sen när jag kom hem så firade vi. Alltså vi kollade på film. Jag åt jättemycket choklad den där dagen. Det är alltså sjukt mycket choklad. Och sen så typ gick jag runt och skröt om dig typ 2 dagar. Nej men jag gjorde det. Jag var jätteglad. Nej, jag tycker det är så roligt. Jag var den första som fick med så ingen riktigt visste hur det skulle vara. Alltså jag tänkte inte direkt så jättemycket. Jag bara blev lite glad. Jag kände mig lite stor för att jag fick det först liksom. Jag var glad att jag äntligen hade fått mens. Jag känner mig som en riktig kvinna. Jag fick min mens när jag var 14 och skulle fylla 15. När jag fick min mens så var det ganska lättad liksom, att jag hade fått det liksom, överstökat. En del längtar. Andra känner sig oroliga. När kommer den första mensen? Det är olika från person till person. Oftast är det någon gång mellan 12 till 14 år, men den kan också komma när man är allt mellan 9 och 16. Om den inte har kommit när man är 16-17 så är det bra att kolla upp det hos en läkare. Mensen kan ha olika färg. När det blöder lite, som i början och slutet av mensen, är blodet oftast brunaktigt eftersom det hinner torka lite på vägen ut. När det blöder mer är blodet rödare. Och när mensen kommer går det inte att veta exakt. Men ungefär 2 år efter att brösten börjat växa. Så gick det typ 3 dagar utan att jag berättade för mina föräldrar för att jag var hos min pappa då. Men till slut så gick det inte med papper, liksom jag började byta ut hela tiden. Så till slut så sa jag till min låtsasmamma att jag hade fått mens. Och sen så åkte jag till mamma och då firade vi lite grann typ. Hon bara, åh grattis du är en kvinna liksom och sådär. Först innan jag hade fått min mens så var jag jätteorolig. Bara, vem ska jag berätta för? Hur? Kommer det vara jobbigt? Men jag bara ringde min mamma och hon var ju bara glad. Jag förstod först inte att det var mens, men sen fattade jag så var. Då mässade jag mamma för att hon var iväg på ett möte. Och jag vågade inte berätta för pappa för att han är lite stel. Det var ju väntat. Alltså, det var ju var läge för det när hon var 12. Sådär. Men när hon kom hem då låtsas sova jag. För att jag vågade inte prata om det. Men sen morgonen efter pratade vi om det. Och du fick fråga grejer du... Jag undrar. Som du undrar över och sådär. Så man skulle bara kunna berätta så här. Kanske först till mamma och sen till pappa om man vill berätta till sin pappa. Då man kan berätta, jag fick min mens idag. Och sen kan man sitta och diskutera om det. Då kan man fråga mamma eller pappa eller vem det nu är. Kan jag få en binda eller en tampong? Och sen så frågar han, har du fått mens? Ja. Och sen, då är det klart. Om du inte vågar säga det rakt ut kan det kännas lättare att berätta att du fått mens i ett sms. Jag önskar liksom att jag visste hur enkelt det var att berätta för folk.
Jag tycker bara berätta. Det är ingen som kommer tycka det är konstigt. Som ni säkert känner igen, när man får mens för första gången väljer många att prata med sin mamma först. Men kom ihåg att både mammor och pappor har gått igenom puberteten och ingen av dem kommer tycka att det är konstigt att höra att du fått mens. Tvärtom. Om du tycker det känns jobbigt att inte veta exakt när första mensen kommer så är ett tips att ha en binda med dig i väskan. Hos skolsköterskan kan du också få veta mer om mens och få bindor om du behöver. Alltså jag tycker att det är en ganska cool känsla att kunna blöda utan att det är något fel. Liksom. Du skulle kunna gå fram till vem som helst och säga hej, jag är mens. Det är det mest naturliga som man kan ha. Om jag till exempel har vita byxor, då gillar jag att ha både tampong och binda för säkerhets skull. Alla killar som öppnar såna här sätter det på huvudet så här. Så förstod inte jag att man skulle dra bort den här grejen. Så jag bara... Satan, vad obekvämt det är med binda liksom.